allihopa! Jag hoppas verkligen att allting är bra med er. I den här videon så hade jag tänkt att göra en Christina Aguilera-inspirerad sminkning som jag har gjort här. Och den är väldigt dramatisk, men min inspirationsbild var i alla fall den här. Och den här videon är även en collab ihop med en supersöt tjej som också heter Miranda. Och hennes kanal heter Miranda Coolis. Så jag kommer länka hennes kanal och hennes video ner i beskrivningen, så får ni lov med att ni går in och kollar på hennes kanal och gillar lite av hennes videoklipp och prenumererar på henne, så sätter vi igång! Den här sminkningen. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om den. I så fall kanske ni kan ge den en tummen upp. Och glöm nu inte att gå in och kolla på Miranda Coolis kanal och prenumerera på henne, så tror jag att hon blir jätteglad. Och så får ni absolut inte glömma att ta hand om varandra och pussa på dem ni tycker om. Och så ses vi i nästa video. Hejdå!